denk er ook streamen. Nu werkt jij van het gewoon al probleem. Nej, mobilen måste du trycka på så att den laddar upp igen. Så nu kommer jag snart inte kunna se, för snart startar vi med spelet. Vår börjar nytt spel, jag orkar inte starta en gång till. Jag vet ju, om det är ingen idé att starta någonting heller, som att jag kommer installera om datorn sen när jag får hårddisken, så att... Så allting, det är därför jag typ skiter i om jag hemtankar mycket eller någonting, alltså att det ligger skräp på den, för det... Ja, jag kommer så ha köra på en annan hårddisk. För utan morsan tar ju den här hårddisken sen utav mig, så hon har, kan använda sin dator ordentligt. Jep. Jo, och det är ju hennes hårddisk är så pass gammal så att just nu med det här Windowset jag hittade och brände ut så funkar inte internet på den. Men jag vill inte ha VSync på. Det fanns i alla fall fler olika alternativ nu när man ska rörelseskärpa delar, typ motion blur, va? Ja, då tar bort den jävla skiten. Det är det värsta jag vet, den jävla motion blur. Jag tar bort det på alla spel. Ja, jag har kört en del spel verkligen är överdrivet. Har du kollat på Witcher 2? Där är också motion blur i helt åt helvete. Men varför hackar det fortfarande? Det ska du inte göra. Skärminfo. Skuggkvalitet. Helsike, vilka...
Mjuk, låg. Kantutjämning. Nej. Strukturkvalitet, vad fan? Nej, jag skiter i att köra single player, alltså det går inte. De har någonting har gjort så att det går inte att spela. Fler spelar läget på hur det kan gå. Ja, men i alla fall gjorde det sist för mig också. Jag har hämtat det en gång när jag köpte de nya delarna, men då körde jag bara multiplayer. Bara för att jag inte orkade börja om. Men jag har redan bla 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 bla. Snabb match. Fast jag tar en hel del på datorn och streamar, så du vet det. Datorn tar ju stryk till en viss del, som jag måste visa dubbelt. Ja, då provar vi att söka efter en spelsession. Åh, en ny karta för engelska. Har de kommit på något annat än bara samma att någon ska gömma sig, någon ska jaga? Jag vill ha något annat än det, tycker jag.
Fan, mycket enklare det är när det inte laggar. Det är så jävla mycket jobbigare att gömma sig. Mm.